Hallå allihopa. Kul att vara här. När jag gick i skolan och var liten så fanns det en kille som på alla raster gick omkring och slog med knytnävarna framför folks ansikten. Väldigt nära. Och sa han, luften är fri. Luften är fri. Sjukt störigt i längden. Så, luften är fri. Ni kan nog känna igen den här killen, eller hur? Någon som känner igen honom. Han gick i din klass också. Ja. Han är riksdagsledamot idag. Han sitter i kommunfullmäktige över hela landet. Han är ledarskribent, opinionsbildare. Och varje dag använder han sin mobil och sin dator för att testa om luften är fri. Och hur fri luften egentligen är. Och klart att i ett demokratiskt öppet samhälle så finns det en viss poäng med att det finns folk som testar där vi har yttrandefrihet och så vidare. Men beroende på hur man går till väga så gör det också någonting med oss andra som hela tiden måste ducka, eller hur? Och visst är det lite konstigt hur det har blivit. Att vi använder de verktyg som skulle kunna föra oss samman till någonting som för oss isär. Förra året här på internetdagarna så sa jag att politiken äter upp allt. Politiken äter upp allt. Och om det är någon utveckling de senaste åren som har varit verkligt betydande så är det just det. Tidiga startpunkter som till exempel förra året 2017 när folk klagade på att Håkan Hellström inte pratade politik när han nu samlade 70 000 fans på Ullevi. Varför gjorde han inte det för när han hade chansen? Ja, kanske för att de hade gått dit för att höra ramlar. Men ändå, det har blivit normalitet idag. Liksom ett grundläge. Antingen så är det någon som inte pratar politik men som borde göra det. Eller så betraktas allting med politiska ögon. Museiverksamhet, forskning, kultur, konst, historia, journalistik, public service. Allt ses som dolda kärl för en politisk agenda. Någonstans där bakom, om man lyfter på alla stegar, någonstans där bakom så ligger det antagligen en liten maoist som styr allting och kontrollerar det. Jag kan ge mig fan på att det gör det, om man letar tillräckligt noga. Att politiken 2018 nu äter upp allt, det innebär att vi inte längre kan skilja den från andra saker. Den blandas in i andra kulturer, integreras med andra saker. På ett sätt som är ganska nytt. Att medier och politik har levt i symbios, det är ju ingen nyhet, så har det varit länge. Men det här spelet bakom politiska kulisserna, reportaget, har ju nu förvandlats till att bli bärande nyheten inom politisk journalistik. Och docusåpedramaturgin, där till och med den mest tråkiga, interna, lilla politiska käbbel, det är någon som bråkar om en paragraf, alltså sjukt tråkigt, läggs fram för oss som om det är House of Cards. Det gör någonting, inte bara med journalistiken, det gör någonting med politiken och det gör någonting med oss som lyssnar på det. Vid sidan av den här docusåpedramaturgin som vävs på så ser vi också hur politikens symbios med de digitala medierna och den digitala kulturen har börjat ta form nu under den här valrörelsen. Och det blir faktiskt svårare och svårare att skilja på arbetsmetodiken hos ett random Twitter-troll, arbetsmetodiken hos en meme-skapare, arbetsmetodiken hos en influencer och en politiker. Vad är äkta i en värld där allting alltid bara är äkta? Vad är propaganda i en tid där liksom alla vi plötsligt bedriver propaganda för någonting om det så bara är för oss själva? Och hur navigerar vi i en värld där allting har blivit så här sammanflätat? Ja, medierna klarar inte av att hålla emot. Så om vi ser samma rörelse som vi ser från politiken in mot det kanske sämsta av den digitala världen ser vi också hos medierna. Här känslobaserade inlägg produceras med ett enda syfte, nämligen att få största möjliga spridning och få flest likes. Men också att man lika aningslöst som blixtsnabbt
nappar på varenda twitterbete, hur fånigt det än är, som slängs ut från politiskt håll. Och vad är då problemet med det här? Ja, men så här. Förut sa jag att våra digitala verktyg radikaliserar våra åsikter. Men jag säger, bruset är så starkt idag att vi måste skrika för att höras. Och när vi skriker för att höras så förändrar vi våra åsikter för att det ska nå fram. Verktygen radikaliserar oss. Och de av er som lyssnade på keynoten idag fick en utmärkt pandang till det här. När man såg att inbyggt i verktygen också, hur de programmeras, finns det också någon som söker, leder oss till mer extrema saker för att bibehålla vårt intresse. Och när vi då kopplar samman vårt ändlösa behov av bekräftelse med verktyg som radikaliserar oss, så händer någonting med vår kultur. Och jag tror att det som händer är att vi håller på att skapa ett kontextlöst samhälle. Den här bilden har alltså inte någonting med det jag säger överhuvudtaget att göra, vilket då illustrerar min poäng. Vad är kunskap? Information i kontext. Bara för att vi har en massa information betyder inte det att vi har kunskap. Och omvänt, om vi lever i ett samhälle där vi har massa information som följer över, men vi har inte kontexterna, så händer ju någonting med oss, va? Ni kan titta på bilden samtidigt som ni hör mig prata, så kan ni försöka få ihop den. Hur ser då ett kontextlöst samhälle ut? I ett kontextlöst samhälle går det utmärkt att skicka vidare memes om Anne Frank eller förintelsen, för det är bara på skoj. I ett kontextlöst samhälle, där går det går alldeles utmärkt att ge en rolig blinkning till lyktstolpar i Finspång eller konspirationsteori om George Soros. För jag testar ju bara om luften är fri. I ett kontextlöst samhälle går det utmärkt och går till angrepp mot journalister samtidigt som de dödshotas bredvid. Eller kalla viljan att stödja public service för förräderi samtidigt som SVT-anställda blir misshandlade när de går ut på stan för att de har en logga på sig där det står SVT. Och vi som människor, vi riskerar att bli allvarliga, glädjelösa, fyllda med dystopi. Lättkränkta vuxna som är väldigt bra på att hitta rätt ljussättning för bilder där vi ser snygga ut, men lite sämre på att slappna av, samverka med andra och skapa något gott tillsammans. Om historien kommer döma oss för någonting, så tror jag att det kan vara att vi lät andra ta ifrån oss vår humor. Redan på mellanstadiet stod det klart att den där killen som viftade med armarna, han fick all uppmärksamhet. Men det hände också någonting annat. Han dödade all glädje. Han dödade alla riktiga skratt. Kvar fanns bara de hånfulla skratten eller de rädda skratten. Och efter den här året med valrörelsen så är det de rädda skratten som vi hör i de digitala medierna. Och att idag navigera mellan en politik som inte alltid men ganska ofta så uppträder som det är ett gäng poserande influencers, med så glidande en halv meter ovanför marken i Paris, den typen. Eller att navigera mellan aggressiva politiska twittersluggers, eller navigera mellan bottar och algoritmer som sprider dystopi, eller navigera mellan allt hat som finns i varenda kommentarsfält, eller de här medierna som producerar en dokusuppfiering av den politiska verkligheten, och göra den navigationen i en tid där vår vilja att synas, vår vilja att ses, att ni finns. Life is good, life is even gooder, life is goodest ever. Vi är best friends forever. Det är ju jättesvårt, eller hur? Och killen på skolgården, han som viftar med armarna, ser ju all statistik där. Politiskt sett så äger han den digitala scenen. Han äger den scenen. Och vi kan inte tillåta oss att vi blir likadana. Vi säger också, och sett under den här valrörelsen, att i en kontextlös samhälle där osynliggörs folkbildning, där osynliggörs bildning, kunskap, kultur. Och vi luras gång på gång att tro att det som ger ett störst digitalt genomslag också är en rättvis bild av verkligheten. Det såg vi ju efter valet. Partier på extrema
högerkanten som fick ett stort digitalt genomslag. Och så kommer valet som syns knappt i statistiken när man räknar rösterna. Vårt fokus på digitalt realtidspass gör att vi riskerar att tappa de band bakåt i historien som får oss att förstå hur vi kom hit idag. Men vi riskerar också att tappa insikten att vi alla här kan forma framtiden tillsammans åt vilket håll vi vill. Så låt mig ta er med på en tidsresa. Är ni med på det? Jag hoppas det, för det är det som jag har förberett nämligen. För ganska exakt 119 år sedan, och det här är faktiskt nästan 119 år sedan på dagen faktiskt, så tog Nils Svensson på sig sin finaste kostym. Han skulle gå och fira. Vad skulle då Nils Svensson fira? Han skulle gå hit till Grand Hotel i Lund. Nils var snickare och hade tillsammans med sina arbetskamrater jobbat i flera år på att bygga det här magnifika palatset. Och nu skulle de gå ut och dricka toddy. Jag är inte exakt klar över vad toddy är exakt, men det låter ju ganska gott. De kommer till entrén, men blir inte insläppta. Det syntes ju på Nils kostym att han var arbetare. 1899 fanns det inte en chans i världen att en arbetare blev insläppt på Grand. Det hade ju byggts för helt andra människor. Han hade visserligen byggt huset, men han hade liksom inte fattat att han inte var välkommen. Nils historia är typisk för de skiljelinjer som har format dagens politik. Och våra partier som vi har idag är framvuxna ur den här typen av konflikter. Vi måste fatta dem och förstå dem för att förstå varför vi hamnat där vi hamnat. 1967 så skrev två forskare som heter Simon Lipset och Stein Rockan att fyra av den här typen av grundläggande konflikter, alla med band i den industriella revolutionen, har skapat alla partier som vi har. Det vill säga, vi har en industriell revolution. Den kommer, den omformar hela samhället. Paradigmskifte. Här uppstår konfliktlinjer. Vi får ett tydligt centrum, oftast huvudstaden, och en periferi. En kultur i centrum, en annan kultur, det kan vara språk eller dialekter eller kultur eller vad det nu är, vanor i periferin. Här uppstår då regionala politiska partier som vi har i Irland eller Skottland till exempel. Vi får en religiös konflikt mellan staten som träder fram allt starkare och den kyrkliga överheten, och här skapas de kristdemokratiska partierna. Vi får en konflikt mellan stad och landsbygd eftersom industrierna flyttar ju in till staden. Här föds bondepartierna som dagens Centerparti är sprunget ur. Och så får vi konflikten mellan arbete och kapital såklart. Här kommer ju arbetarrörelsen, socialdemokratin, kommunismen, men också motsvarigheten på högerpartierna på kapitalsidan. Och här, ja men här har vi ju Nils. Hej Nils. Fotograferad 52 år senare efter han blev nekad inträde i huset han själv byggt. Fotograferad i min mormors trädgård, för Nils var min morfars far. Förmedlare av en erfarenhet som inte bara kommer att prägla honom, inte bara kommer att prägla hans barn, inte bara kommer att prägla hans barns barn, utan även en generation till mig. Och jag vet att ni är många som kan relatera till den här diskussionen för att den präglade hela samhället, så ni har det säkert i era släkter också. Präglade hela samhället under 1900-talet och hela politiken. Fullt giltig fram till idag. Nils historia faller ju platt till marken i det ögonblick jag kan ta fram min telefon, gå ut på internet och beställa en toddy över nätet. Från Tyskland, levererad i en Uber. Här kunde se en toddy levererad nach Stockholm. Ja, mitt en Uber, das ist super, ja, danke. Eller hur? Det här innebär ju att de gamla gränserna löses upp totalt. Internetrevolutionen här, lika stort paradigmskifte som den industriella revolutionen.
Men andra saker spelar roll. Det är klart inte kostymen som spelar någon roll i den här världen. Det är ens nätverk, ens kreativitet, ens kunskaper. Det här gör ju då något spännande. Det gör att alla gamla konfliktlinjer bryts upp och gör att de tappar i relevans. Inte att de blir irrelevanta, det säger jag inte, men att de tappar i relevans. Och istället så dyker då den kreativa klassen upp här. Och nu säger jag hej till publiken och välkommen in i föreläsningen, för det är er jag pratar om. Eller hur? Ni är urbana. Ni skapar antagligen immateriell varor för en global publik. Jag menar, hallå, se på mig, Nils barnbarns barnbarn. Här står jag, jag heter Anders. Jag bygger inga hus. Jag lämnar inte efter mig någonting som ni kan ta på överhuvudtaget. Jag står här i en källare, en konferensanläggning och säljer en kulturanalys. 60 mil från där jag egentligen bor. Alltså, vem hade kunnat tro att det skulle gå så? Det är helt sinnessjukt egentligen. Om man frågat Nils 1899, ja, sen kommer det här hända. Han hade ju trott att man var galen om man hade berättat för honom. Och vad gillar då sådana som vi? Vi gillar urbanitet, vi gillar öppenhet, vi gillar tolerans, vi gillar mångfald, vi gillar innovation. För vi ser att vi kan bygga någonting på det. Men nya skiljelinjer uppträder samtidigt. Och i ett nytt skifte så kommer ju nya skiljelinjer då. En forskare tror att vi ser då mitt uppe i vad man kallar för en transnationell klyfta. Där vi har de här globala, de här kreativa klassen, ni här, som ser att gränser är bara ett liksom problem. Vi måste ut och vi kan prata med alla människor, vi kan skapa någonting. Och de på andra sidan som ser EU-samarbete eller migration som hot. Och det är klart att här så raddade upp nya partier. För vi sa ju det att partier startades ur konfliktlinjer, eller hur? Här är en ny konfliktlinje, vi får nya partier. De ökar i popularitet för de verkar i en samtida konfliktlinje. Forskarna säger en annan sak. De säger att gamla partier som har bas i en gammal konfliktlinje, de innoverar inte, de skapar inte om sig själva när en ny konfliktlinje uppträder. Vad händer istället? Inbördeskrig i partierna om den nya konfliktlinjen. Och det är en fantastisk illustration vad som händer med många partier idag, till exempel Moderaterna, som inte är en del av den här konfliktlinjen, en del av en gammal konfliktlinje, men just nu håller på att bråka sönder och samman medan de här ökar i popularitet. Och kikar man då på hur det ser ut rent på en karta, så är det en karta över Skåne och färgerna är alltså det största partiet till valet 2018. Det gula är Sverigedemokraterna. Det som jag har gjort orange här, det är där Sverigedemokraterna är näst störst. Och då ser vi den kreativa klassen som går till skorstäderna. Vi ser också en annan sak. Vi ser en karta mellan högutbildade och lågutbildade, mellan höginkomsttagare och låginkomsttagare. Vi ser en karta mellan regioner i Skåne som har problem och sådana som har framtidstro. Vi ser också en karta mellan de som tar upp den här, beställer varor och tjänster och tycker att det är skitgött att man kan göra det. Och de som ser att de här grejerna som vi har i den här telefonen gör att saker försvinner från orten. Butiker, service läggs ner. Det här är en frihet, det är en dörröppnare, det är en gränsbrytare. Det är något fantastiskt för mig, för andra. Så är det ett hot och någonting som gör att samhället förvandlas till någonting som någon tycker är dåligt. Och jag tror vi måste förstå det. Under valet har vi också kunnat se ett annan sak. Och medan allting har fokuserat på den här sidan så har ingenting fokuserats kring de här sakerna. Det vill säga, någonstans så failade internet att driva den politiska opinionen om saker som tolerans, öppenhet som är inbyggt i internets liksom kärna. Och lämna efter sig en stor väljarskara, den kreativa klassen. Men jag skulle fråga er, hur många av er var obestämda fram till valet vad ni skulle rösta på? Så skulle antagligen väldigt många av er säga, ja, jag visste ju inte riktigt vad jag skulle rösta på. Och det är för att ni trävar i ett läge där det inte finns några partier direkt som för er talan.
Och det här är klart inte liksom internetfel, men kanske är det vårt fel vi som håller på med de här sakerna. Att vi inte har drivit de här diskussionerna tillräckligt bra. För nu är ju dystopierna tillbaka med full kraft. Men vi har fortfarande ett val. Vi har fortfarande möjlighet att påverka framtiden. Vi blir fortfarande lurade om vi tror att killen på skolgården som viftar med armarna är en bild av det riktiga Sverige. Hur många retweets han än får, hur många agendasoffer han än sitter för att prata om den där tweeten som ledde till uppmärksamheten, som ledde till bråket. Som 1920 så skapade Paul Klee det här verket som heter Angelus Novus, som kanske några av er känner till, och blivit berömt för att en filosof, tysk filosof som heter Walter Benjamin använde det som grund för en av sina sista texter. Ja, vad ser vi på bilden? Titta bara på en sekund. Med Walter Benjamins ögon så ser vi historiens ängel flyger bakåt in i framtiden med blicken riktad på katastroferna som har hänt i det förgångna. Pressas obönhörligen bakåt, kan inte stänga sina vingar och håller den, shit vad det blåser. När stormen blåser, som blåser honom in i framtiden, det är det som vi normalt sett kallar för framsteg. Och vi ser ofta framtiden som oundviklig. Vi ser att allting följer logiskt. Det händer saker i naturlig följd som logiskt går fram. Det som har hänt här innan i dagar och veckorna som gått ledde logiskt fram till att vi är här idag. Eller hur? Så betraktar vi framtiden. Walter Benjamin, han hävdade det motsatta. Han menar att det alltid hade kunnat bli annorlunda. Alltså varje stund i det förflutna hade möjligheter att gå åt en rad olika håll. Men om vi väljer att se framtiden då som en logisk motsättning, en logisk steg fram till de här punkterna, så väljer vi också bort alla de människor, alla de som pekade åt de här hållen, som inte fick med i historieskrivningen. De drabbade, de förtryckta, de som blev offrade när makten, vad det nu är, om det är en regering eller en militär eller om det är dagens stora techbolag, väljer att gå åt ett visst håll, då ser vi inte de människorna. Benjamin menade att det är historikens plikt att hålla ögonen bakåt i historien och göra dem levande och göra dem synliggjorda och göra att de kom till liv. I en text om Walter Benjamin i DN så skrev skribenten Stefan Jonsson att om historien på riktigt är oavgjord så innebär det också att politiska handlingar alltid är meningsfulla. Det vill säga politiska handlingar, de är alltid meningsfulla, för det kan alltid bli annorlunda framöver. Och frågan för dagen har ju varit så, vart går vi härifrån? Och vi har historiens mest lovande demokratiska verktyg i vår hand. Vi kan använda det för att skapa mer demokrati, involvera fler människor, bygga ett bättre samhälle. Men det kräver ju någonting av oss. Det kräver att vi inser att nuet pekar mot en rad möjliga framtider. Inte bara något deterministiskt att vi går åt ett håll. Och inte bara de framtider som syns och hörs mest i våra flöden, utan massor med andra framtider. Inte bara de framtider som är kränkta eller hånskrattande, utan massor av andra framtider. Walter Benjamin skrev sina tankar om historien, som jag berättat för er nu, när han var på flykt under nazisterna 1940. Och de franska kollaboratörerna som lämnade över judar till tyskarna. Vid gränsen mellan Frankrike och Spanien så blev han upptäckt och tog sitt liv. Och idag marscherar nazister igen på våra gator, stör tal i Almedalen. Allt vi gör idag pekar mot ett möjligt imorgon. Men det är såklart vi som avgör vilken riktning det ska ta. Och när gör vi det då? Ja, det gör vi just nu. Och vem är det som gör det? Det är just du. Tack för mig.